är så här. Hur länge ska ni vara framför skärm? Jag har inte varit här så länge. Fotkult. Jaha, pop. Liten pup. Men är det sluta? Ja, man ska få varandra. Nej. Jo. Nej. Jo. Ja, men alltså jag håller på med en grej. Riktigt. Alltså, jag är så knä. Jag har inte slått dig och så börjar du slå mig hela tiden. Nu du. Nej! Nej, jag vill ta fram. Jag går inte. Bowser leder. Nej, det är dödsprocent. Dödsprocent. Tror jag. Jag håller på med en sak nu. Nej, det är discogubben. Nej, disco. Aj. Nu är det faktiskt skjuta på tango. Det händer en discokille. Jag tror jag vann. Och jag är det coolaste i slutet. Det är så faktiskt tango. Ja, det är för att tittarna hör då. Oj, just det, jag kör. Är det någon som vill säga något till tittarna? Hej, tittarna. Vi ska nu få fort. Ska du inte vara med? Fattar du väl? Men tittarna, vill ni veta vad vi ska göra om ett par dagar på Emils födelsedag? Jag har sagt det. Nej! Det gör jag. Nej. Kolla. Men Alice! Du kunde inte lägga den på min kasse. Men Alice, jag gjorde inte det. Men du kan... Alice! Du kan ju bara lägga grejerna. Nu förlorar jag nästan. Men han har i alla fall 3000 snitt. Så lite poäng. Det är jag som har det. Ja. Varför kan du vara huvudet? Åh, det här var jättebra. Vi talar på dina husdjur. Ja. Vi talar. Alice, ska du inte vara med? Men, alltså. Jag har sagt att ni ska vara med. Går ni? Alice. Jag får väl göra så. Jag pausar här. Så tittar det hur